Gott nytt år! Välkomna till 2019! Woho! Nytt år! 2018 var verkligen ett av mina favoritår som jag har upplevt i alla fall. Jag gjorde väldigt mycket och fick uppleva väldigt mycket och jag fyllde faktiskt 30. I know, I look good! Och jag tänker att jag skulle jättegärna vilja minnas det och kunna titta tillbaka på det. Så därför har jag bestämt mig för att sammanfatta det lite grann, som ni ser här nere. Så, ja, utan att säga för mycket, välkomna till mitt 2018! Nummer 1. Jag flyttade till Kanada. Tekniskt sett året innan, för jag kom dit 2 dagar innan nyår. Men jag räknar ändå, för jag började inte skolan förrän året jag fyllde 30. Så flyttade till Kanada. 2. Jag åkte snowtubing i 30 minusgrader. Nummer 3. Jag fyllde 30! Wow! Och jag firade genom att gå på Pizza Hut. I am one classy lady. Nummer 4. Insåg att jag verkligen inte gillar jordnötssmör. Nummer 5. Reste till Toronto med båda mina föräldrar, fast de var skilda i typ 17 år. Jag vet inte hur jag lyckades, men coolt var det. Nummer 6. Tyst vågor. Jag såg Toronto Maple Leafs spela mot Islanders. Nummer 7. Besökte Hockey Hall of Fame och rörde vid Stanley Cup-pokalen. Nummer 8. Åkte upp i CN Tower. Nummer 9. Besökte Niagara Falls. Nummer 10. Firade St. Patrick's Day. Nummer 11. Såg en groundhog för första gången i mitt liv. Och var väldigt fundersam över vad det var för någonting. Nummer 12. Blev kär. Inte alls planerat på något plan. Men så blev det. Nummer 13. Jag besökte Canadas Wonderland för första gången på första dagen då de öppnade. Det var jättekul, men så kallt. Nummer 14. Åt en funnel cake. Eller som jag kallar den, funeral cake. Because it kills me from the inside. You get it. Nummer 15. Såg Sven-Ingvars på Sandgrund med Becka. Nummer 16. Firade Philips student. Även om det känns som att jag precis firade min egen. Men, tiden går. 17. Såg Dan and Phil live för andra gången. Nummer 18. Såg på Raised Against igen på Gröna Lund med pappa den här gången. Wow! Nummer 19. Firade midsommar i Borgvik igen, som på den gamla goda tiden. Det var väldigt länge sedan jag gjorde det, så det var väldigt kul att få komma iväg igen. Nummer 20. Såg Chris Clafford på Putte i parken. Nummer 21. Samlade pensionärspoäng genom att besöka Allsång på Almen 2 gånger i sommar. Nummer 22. Åkte med mamma till Stockholm i 35-gradig värme. Jag säger 35, men det var nog närmare 40. Vi höll på att dö. Nummer 23. Åkte till Norrköping för att se Chris Clafford igen och Bruno med mamma. Nummer 24. Jag klappade tvättbjörnar. Någonting jag aldrig trodde jag skulle göra. Kul! Nummer 25. Flyttade till Korea. Nummer 26. Fick hit min kanadensare till Sverige och visade honom runt i Karlstad. Nummer 27. Här är lite stranger danger. När jag och min kompis var och handlade mat, mitt soul, så träffade vi en affärsresande snubbe och bestämde oss för att hänga med honom runt i Seoul medan han bjöd oss på mat och dryck. Ja, kanske inte det smartaste, men vi hade koll och det var väldigt kul. Men gör inte som jag. 28. Besökte världens största Ikea och hängde med dalahästar mitt i Seoul. Nummer 29. Besökte Yongbuk Palace. Om det nu uttalas så. Jag lärde mig aldrig koreanska. 30. Fick reda på att jag är född i drakens kinesiska tecken och inte hästen som jag trodde förut. Nummer 31. Åt världens bästa shaved ice. Nummer 32. Återförenades med mina koreanska vänner som jag träffade i Kanada, fast denna gång sågs vi i Seoul. Jätteroligt! Nummer 33. Åkte upp i en cable car och inser när jag börjar åka att jag är ju rädd för höjder. Jag kom upp. Men ja, jag håller mig gärna på marken. Så tryggare så. Nummer 34. Åkte upp i Seoul Tower. Nummer 35. Besökte Gangnam-statyn.
Oppa Gundam Style. Nummer 36 letade upp fika i Korea och hittade minisemlor. Nummer 37 besökte ett koreanskt sjukhus, vilket var typ 100 gånger trevligare och snyggare än vad jag trodde. Nummer 38 tog en selfie i en hög av pengar. För jag kunde. 39 åt rosformad glass i många. Som jag sa, jag lärde mig inte koreanska. 40 besökte KX Mall, ett av världens största underground malls. Nummer 41 träffade på renar i Seoul Forest. 42 kom fram till att jag verkligen gillar burrito bowls. Yay, mer jag kan äta! Nummer 43 hade en toalettkris i Incheon, vilket inte var relaterat till förra punkten, vill jag bara påpeka. Nummer 44 åt på Shake Shack. Yay! Nummer 45 såg hur vig Evi var och inte jag var framför Dongdaemun Design Plaza. Nummer 46. Jag hoppade av skolan i Korea. Vilket är fortfarande var det galnaste jag någonsin har gjort, tror jag. För det var verkligen inte planen, men det löste sig till slut. Och jag ångrar det i viss mån för att det hade varit så himla kul att stanna. Men jag vet att jag inte hade mått bra, så att jag står fortfarande för det. Men ja, jag hoppade av skolan. Drop out. Nummer 47. Flydde till Kanada en månad och vilade upp mig. Väldigt nice. Nummer 48 firade Peters födelsedag med honom. Mysigt. Nummer 49 besökte Victoria Park. 50. Gjorde om Peters köksbord till ett fingersbord. That was fun. Nummer 51. Ordnade en minnesstund för en död fågel. Jag vet, men made sense then. Nummer 52 besökte St. Jacobs and Mennonite Village. God. Nummer 53 störde Peter när han pluggade. Många gånger. But it's so fun. Nummer 54. Jag tog en massa naturpromenader. Nummer 55 flög ett helt varv runt jorden under en 3-månaders intervall. Nummer 56. Började skolan i Sverige igen. Fast jag läser kurser på engelska och gör dubbelt så mycket som jag ska. Men det gick bra ändå. Eller hur, Folke? Nummer 57. Såg på BTS-film i en biosalong full av massa skrikande människor. Nummer 58. Åkte till Stockholm med mamma för att hon ville köpa te. Nummer 59. Jag tycker Karlstad är helt jäkla underbart. Men för en gångs skull så tyckte jag faktiskt Stockholm var mysigt också. Det händer. 60. Såg Molly Sandén live med Martine. Nummer 61 undrar om den här personen är en ängel som flög därifrån eller om det faktiskt var så att någon tog ett stopp på morgonen i iskallt vatten. I will never know. Nummer 62. Fråga mig inte hur, men jag lyckades bränna fiskpinnar. Jag kommer aldrig lära mig att laga mat. Jag är upp där. 30 år har jag försökt. Räcker nu. Nummer 63 såg Sötlikörs julkonsert med Martine och Elin. Nummer 64 hade 2 adventskalendrar. En med lakrits och en med choklad. Ni vet, sånt där som alla 30-åringar har. Nummer 65 såg Värmlandsoperans fasadshow i år igen. Nummer 66 åkte på julkonsert i Köping med Up to You, min systers kör. Nummer 67 firade Lucia på universitetet. Supermysigt. Nummer 68. Fick en vit-ish jul. Nummer 69 klädde ut mig till tomtemor på julafton. Och den sista, 70. Firade nyår genom att ha nyårsmiddag på Pinchos med mamma. Så, där har ni det. Mitt 2018. Jag provade väldigt mycket nya saker det här året och fick uppleva väldigt mycket nytt, vilket jag bara älskade, och jag kände att jag växte väldigt mycket som människa under det här året och att jag har kommit lite närmare till vad jag vill göra och den jag faktiskt vill vara. Även om det har gått långt ifrån hur jag planerade så har det blivit väldigt bra och jag trivs i det. Så jag vill bara passa på att tacka alla fina människor som jag träffade under året. Och till min familj som alltid är min trygghet när jag väljer att ta lite så här halvkrokiga
vägar i livet. Och jag hoppas att alla får ett så bra 2019 som jag planerar att ha. Vi syns en annan gång.